En norsk back i skytteligans topp, Linköpings Martin Knoll, elitseriens största överraskning så här långt i statistiktabellerna. Och han fick en schysst start idag. När Leksand gav honom öppen gata var han till slut iskall i läget. Pucken på Tim Erikssons blad, 1-0 till Linköping, Erikssons första för säsongen. Jag har gjort några med förslut så jag tänkte att skjuta, men nej, det blir ju lite sådär reflexgrej, bara att man försöker nå annars, så det var ju lite tur också. Det var total hemmadominans och Thomas Johansson, en annan back, var bara en av många som testade Johan Backlund i Leksands målet. Efter att ha haft en svag sista utpost förra året så har Leksand i år satsat på två nya målvakter. Mike Bales, hittills en besvikelse, och sen unga Johan Backlund från Skellefteå. Backlund kommer säkert att bli Leksands första målvakt under säsongen, men jag tycker att han är lite för grön ännu. Och jag tror att Leksand kommer bli straffat av att man inte har någon riktig toppmålvakt under den här säsongen. Ja, Backlund såg något nervös ut inledningsvis, men hade inte mycket hjälp på andra sidan av sina lagkamrater. Leksand skänkte gärna bort pucken i egen zon. Här till Mikko Peltola, den finska assistkungen som visade skön split vision. Brian Fältsner, målskytt. Peltolas sjätte assist så här långt. 2-0 och 13-4 är skott till Linköping. Linköping fortsatte att trycka gasen i botten. Inte minst Peltola, vars kedja är sylvass framåt. Men det blev lite oborstat i offensiven. Leksand fick chansen att komma tillbaka in i matchen, inte minst i powerplay. Förra året hade Leksand elitseriens poängkung i Micke Karlberg. Han är borta i år och det är naturligtvis ett hårt avbräck. Och framförallt i powerplay, där han var väldigt stark med sin kreativitet, sin passningsspel och sin målfarlighet. När dessutom Jens Nilsson och Tommy Westlund är borta som ikväll, då blir det väldigt tunt i offensiva spelet. Faktum är att den farligaste målchansen i Leksands powerplay såg ut så här. Det var Mikael van der Gees som fick den stora chansen på Tirkunens utmärkta förarbete. Backlund dock bara bättre och bättre i den här matchen. Leksand såg länge slaget och uträknat ut även i den andra perioden. Varför var det så dåligt då? Jag vet inte vad jag ska svara på den frågan. Samtidigt, Linköping har varit bra fram till det här, så att... Men jag ser en ljusning i varje fall. Jo då, ljuset kom med 30 sekunder kvar av andra perioden. Pekka Tirkkonen försökte spela snyggt i egen zon och Jonas Jeskeläinen tackade för den finska kollegans bjudning. Leksand till slut med i matchen alltså, och de tog sig samman som ett lag i den tredje perioden. Dock kom de sällan längre än ut i hörnen och de fick aldrig något riktigt tryck mot Fredrik Norrna i LHC-målet. Linköping såg ett tag skärrat ut. Men de fick lugn och ro när de kom loss i en kontring i powerplay. Pelle Eklund, 6 assist så här långt den här säsongen, spelade fram Fredrik Envall som tryckte dit den. 5 minuter kvar och den här matchen var körd, trodde vi. Men Fredrik Norrna skapade spänning i matchen igen. Johan Rosén var det som fick chansen som vem som helst hade kunnat peta in. 3-2 med 3,5 minut kvar och Leksand fick en sista chans när de körde en kollektiv attack framåt. Men Leksand fortfarande ingen seger i kolumnen i elitserien. Årets upplaga av Leksand har en bra mix mellan ungt och gammalt. Tekniskt spelande, tufft spelande spelare. Det finns mycket hjärta i det här laget också. Trots att man ikväll inte spelade speciellt bra var man nära att ta poäng av Linköping. Man kan inte undvara spelare som Fredrik Svensson, Jens Nissen och Tommy Westlund. Då ser det ut så här. Får de spelarna vara hela, då kan det gå riktigt bra för Leksand. Första trepoängaren i hemmahallen för Linköping och Leksand. Fortfarande enda laget i serien utan en trepoängare.